Hej, jag heter Anita Jung och jag befinner mig just nu vid ett av forten vid Dalköping Ängar, alldeles intill havet som ni hör i bakgrunden. Jag har fått den stora äran att presentera ett av de vinnande bidragen i Sustainable Poetrys poesitävling 2021. Dikten kommer ingå i en e-poesi-antologi, Drömmar för en hållbar framtid, av barn och unga. Jag ska läsa dikten Klippan, som är skapad av barn i förskolan. Klippan. Jag har aldrig stått på en klippa. Det är läskigt att vänta på stormen. Kanske blir man blöt, kanske blir man rädd. Jag är rädd för att ramla i havet och drunkna. Tack.